mig en Västerdals låt, en polska från Västerdalarna. Det var länge sedan vi hade något sånt, tror jag. Den går i D-moll. Och Västerdalslåtar ofta är ganska korta repriser. Det är två korta repriser, men väldigt kärnfulla ofta. Väldigt rytmiska. Kvartstoner, det är ju mitt emellan två pianotangenter, kan man säga. Pianot är ju tempererat, som det heter. Om man vill vara elak så kan man säga att pianot är konstant ostämt. För skulle man matematiskt, om man skulle ta en tongenerator och matematiskt ta fram alla toner, så skulle pianot låta ostämt. Men det är för att man ska kunna byta tonart utan att det låter bra, alltså jättebra i en tonart, och så låter det skrutt i en annan tonart. Det där märker man på gitarren också. Stämmer du ett perfekt E-dur-ackord så har du ett surt D-dur-ackord. Stämmer du ett perfekt D-dur-ackord så har du ett surt E-dur-ackord. Och det har med det här matematiska att göra. Men fiolen är ju ett steglöst instrument. Så här kan du bestämma liksom den tonen ska det vara. Och i den här låten så är det tonerna F och Cis. Alltså Cis kan man, eller om vi säger från C till D, så har du C, högt C, lågt Cis och D. Från F så har du F, högt F, lågt Fis och Fis. Och där kan man då söka. Om jag tar det väldigt sakta. Det där är alltså ett högt F. Lågt Cis. Högt F. Högt F. Normalt Cis. Mm.
första reprisen på den här låten. Andra reprisen, då spelar jag piano gehör så att säga. Va? För då har jag lös sträng med, då har jag lös A-sträng med där. Va?
ganska busig, rolig låt att spela. Och det här med kvartstoner funkar nästan bara när man spelar själv. Spelar man i grupp så låter det ju som att du spelar fel. Spelar du tillsammans med ett piano så låter det som att pianot spelar rätt och du spelar fel. Så det är inte så jätteanvändbart, men det är väldigt kul. Och fiolen, trombonen, alltså vissa instrument är ju steglösa och erbjuder den möjligheten. Så testa lite grann. Alltså det är ju... Ja, nu kommer jag på. Jag har sett uppteckningar på den här låten. Och i vissa uppteckningar så står det fis och vissa uppteckningar så står det F. Och därför har jag tänkt att det är nog säkert. Originalet var nog säkert någonstans mitt emellan. När en solospelman spelar till dans i stugan. Sök. Sök just då. Det är SIS och F som man kan söka i den här låten.